Det är aldrig liksom så här bara, men they had calm and peaceful sex. Men då får man söka på. Like wonderful sex. Utan det är alltid så här, 5 girls threw themselves over this big black cock. De bara så här tjuffar upp på nästa. Han bara liksom slänger runt henne på nästa position. Och bara, nu kör vi. Hon får ju bara hänga med. Och så här, då är det klart att killen tror det är så sad. Det är literally koreografi. Alltså hur ska man veta? Ja, först doggy, sen rida, sen där bla. Och liksom memorera sig till först ska vi köra det här, sen ska vi köra det, sen ska vi köra det. Och sen ska jag komma där så blir det en god jävla cream pie. Exakt så liksom. Första frågan. Vilken är den mest populära porrkategorin i Sverige? Fan. Okej, nu kör vi. 1, 2, 3. Straight. Milftin, BDSM. Okej, det här ska bli väldigt spännande. Okej. Oh my god, svaret är hentai. Va? Oj. Jag säkert så massa datanördar. Det är weird att man tittar på typ så här tecknad porr. Ja, animerat. Det har jag faktiskt gjort, tror jag faktiskt, några gånger. Guilty pleasure-porren. Men det är det. Oh my god. Vad betyder cream pie? Okej, 1, 2, 3. Oj shit, förlåt. Jag Det rinner fittslem ur fittan. Att tjejer får orgasm och det sprutar vit vätska. Vad är det för vit vätska? Vad har du skrivit? Jag skrev att det är när en man eller någon som har en kuk kommer i fittan så att man ser sperman inom parentes rinner ut. Alltså. Okay, ska vi kolla vad svaret är? Ja, jättegärna. Det rinner Att man kommer i fittan. Kommer en annan person? Ja. Ja, då hade du rätt där. I win. Vad trodde du att cream pie var? Det var... Men typ... Coochie juice som sprutar över alla håll. Alltså det där är squirt som du tänker på. Det var det jag tänkte på. Men jag har läst att squirt är alltid fake. Jag Jag är har 100% säker. Och jag är ganska säker på att det inte var kiss. Nu kör jag en till. Go. Vem är det? Va? Oh my god. Fan heter han? Man måste ju inte kolla på porr för att veta vad man är. Okej, redo? 3, 2, 1. Johnny. Fan heter han inte Joey. Fuck. Johnny Sins. Good job guys. Ibland kan jag tycka det är nice att kolla på straight porr. Och då får man, han är typ alltså en ikon. Det är sociala medier och så här memes och sånt där. Där de lägger ut om han alltid att han var en astronaut, lärare, brandman, allt det där. Och så kollar jag kommentarerna så här, då fattade jag vad han gjorde egentligen. Hur ofta kollar killar i genomsnitt på porr i åldern 16 till 29? Närmast svar vinner. Okej. Göra. Kör. 5 gånger. Ja, Nu har jag samma. Ja. Varje gång jag går till skolan. Ja, men jag vet inte. Du fram det? Jag tyckte de är galna. 2 till 5 gånger i veckan. Oj, men gud. hade Då var, 5. jag skrev 3 först. Jag skrev 5. Jag skrev 3 först. Oh my god, vi skrev också 5. 1. Hur ofta kollar tjejer i genomsnitt på porr i åldern 16 till 29? Närmast svar vinner. Gud, hur ofta kollar jag på? 1, 2, 3. 3 gånger. 4, 10, 5. Nej. 2 gånger i månaden. Oh my god, då vann 2 gånger. 7. Philip, you need to catch up. Wow, det där är sjukt. We be Virgin Marys. Ja, verkligen. Alltså tjejer kollar så lite. Det blev jag faktiskt väldigt chockad över. Men det känns ju jättesjukt. Jag trodde det skulle vara typ 10 gånger i alla fall. I månaden. Ja. Det blev jag också som tjej chockad över faktiskt. Porrindustrin så här styrs ju ofta av män liksom, så klart de producerar vad de vill vad de vill se liksom. Det ska vara från en mans vinkel, sexet utförs oftast liksom, det ska vara liksom, mannen syns inte utan det är liksom mannens ansikte som är kameran och sen så ska den liksom sätta på kvinnan. Det verkar som ofta att killen njuter mycket mer än tjejen. Att tjejen bara fejkar att hon är så här, typ jättekåt och ingenting har hänt än. She's already moaning and like, it's like nothing's going on. Det är så här, första gången ens kuken går in och hon bara och man bara
Eller den behöver inte ens vara inne. Det är liksom på utsidan så här, gör cirklar. Vad är dumt och vad är inte dumt? Dra en lapp, läs och låt debatten börja. Är det så dumt att kolla porr? För mig som är så här homosexuell var det väldigt var det ändå ett sätt för mig att kunna utforska min sexualitet lite. Exakt. För typ när jag var yngre, så här kanske för många, men jag hade inte så här något sätt att utforska på riktigt. Så här, det gick ingen så här, som jag visste var homosexuell på min skola eller så här, på så sätt liksom. Så då var det sätt så här, bara, oj, men det här gillar jag typ när jag fick upp någon random typ kuk på min, alltså på typ när jag sökte, jag bara oj, alltså först var det brutalt läskigt, jag bara, men gud vad är det där? Och sen bara, kanske. Och sen när man fick de tankarna kunde man börja tänka på sin sexualitet lite mer. Så det var så här en trigger för mig kanske börja komma in i de banorna. Vad är det bästa för dig med porr? Alltså det bästa för mig med porr är typ att man inte behöver ligga. Jag tycker typ att det är rätt så jobbigt att hålla på och ligga. Alltså jag är typ inne i en celibatfas. Alltså typ... Jag tycker typ det är skönt bara att kunna kolla på porr och typ lösa det själv. Det kan väl kanske vara typ man kommer bort från verkligheten. Är det så dumt att tycka att porr spelar rasistiska stereotyper? Det är inte alls dumt. Nej. It's true. Inte dumt. Jag tror inte jag någonsin har hört så här bara little black dick. Det är aldrig liksom så här bara, men they had calm and peaceful sex. Or, like wonderful sex. Utan det är alltid så här, 5 girls threw themselves over this big black cock. Hur hamnade du där? Jag vet faktiskt inte. De här väl säkert också stereotyper om women of color liksom. Exotic och det ska så himla galen och gå med på allt jag gör. Bara, why are you not twerking already? Är det så dumt att kolla på porr om man är ihop med någon? Kanske om man vill ha inspiration. Jag tänkte att det är inget fel att kolla om man är i ett förhållande, för det är liksom man är inte otrogen så mot sin partner. Alltså jag hade typ kanske känt mig lite så här otillräcklig om min partner behövde kolla på porr väldigt mycket istället liksom för att hålla på med mig. För att onanera tycker inte jag absolut det är något problem att göra själv i ett förhållande, för kom igen liksom, så alla, ibland är man inte synkade i sitt förhållande liksom, alla är inte kåta samtidigt liksom, whatever liksom. Men det är just det som kan bli så farligt med porr, att man kan bli beroende. Och då liksom så här, så kan du liksom så här, som man kan man få problem att njuta av sex med sin partner. Är det så dumt att tycka att porr är kvinnoförnedrande? Alltså de har ju gått med på det ändå. Så de har ju ett val. Då kan de, alltså när folk säger de blir förnedrade eller vad det var. Ja, men varför är de kvar med det? Varför lämnar de inte bara? Så borde det vara. Men så ser det inte alltid ut liksom, att en del kvinnor, tjejer liksom, de blir liksom inlockade i det och liksom sen så det är också pengar. Sen så har de inget val. Mycket så här, typ alkohol och droger ger dem för att liksom kunna orka med typ bli kåta. Det är väldigt det tänker man inte alls på när man ser idealen. Det är faktiskt ganska intressant för att egentligen ställer det ställs typ inga krav på hur killarna ska se ut. Nej. De kan se ut hur som helst. Det är så roligt att kolla på killarna liksom. Om det kommer liksom en tredje part och filmar och bara tittar på killarna och bara, who are you? Liksom, what the fuck? Who invited you, man? Är det så dumt att vilja ha sex som de har på porrfilm? Alltså man kollar på videon och sen i videon då kommunicerar de inte riktigt. Utan då är bara allting självklart liksom. Ja, för de bara så här tjuffar upp på nästa. Han liksom slänger runt henne på nästa position och det bara, nu kör vi. Hon får ju bara hänga med. Och så här, då är det klart att killen tror det är så sad. Det är literally koreografi. Alltså hur ska man veta? Ja, först doggy, sen rida och sen där bla. Och liksom memorera sig till först ska vi köra det här, sen ska vi köra det, sen ska vi köra det. Och sen ska jag komma där så blir det en god jävla cream pie. Exakt så liksom. Hej, jag har aldrig haft sex förut och jag känner att jag skulle vilja förbereda mig. Borde jag kolla på porr? Eller vad tycker ni? Första gången man har sex. Första gången också.
Man ska inte förvänta sig någonting. Nej. Kanske inte söka på hardcore i alla fall om han vill testa kolla på porr. Ja, för om man förväntar sig också första gången att det ska se ut så kommer man ju bli så besviken och typ börja gråta när man kommer hem bara, det var inte så, jag fick henne inte. Man behöver ju inte kunna säga allting direkt från första gången. Nej, verkligen. Och man ska ju inte, man ska testa sig fram och känna vad man lär sig med tiden. Det är roligt också att lära sig tillsammans. Alltså, det är ju fett tråkigt att gå hem själv och kolla på porr och bara okej, nu ska jag lära mig det här och sen ska jag bara göra det. Och sen utan, ni är 2 personer av en anledning. Eller flera, what do I know? Verkligen. Don't rush it, man. Det var alla frågor. Shit. Tack för att du kom. Tack. Tack.